Det var den dåvarande prosten Karlsson som mot slutet av 1800-talet föreslog att man skulle bygga en ny kyrka i Åstad, eftersom den gamla 1100-talskyrkan ansågs vara för mörk och för liten. Och man tänkte slå på stort. 1700 sittplatser skulle den nya kyrkan ha, var det tänkt. Men det visade sig bli för dyrt, så kyrkan fick istället sin nuvarande lite mer måttfulla storlek. Den 17 december 1890 kunde man inviga kyrkan, som hade ritats av arkitekten vid Överintendentsämbetet Claes Grundström. Från början gick färgsättningen i blått och lila och träinredningen målad i brunt men redan 1912 målades kyrkans inram i vitt och guld. Ursprungligen hade kyrkan också tre stora målade fönster i koret, men dessa togs bort 1959 samtidigt med den södra läktaren och man målade då också kyrkan i den nuvarande ljusa färgsättningen. Som ersättning för fönstren lät man sätta in en av landets största altartavlor, som ursprungligen satt i den gamla kyrkan den över 42 kvadratmeter stora tavlan med motivet ”Den 12-årige Jesus i templet” är skapad 1786 av den småländske kyrkomålaren Per Hörberg och hade täckt hela kortsidan på den gamla kyrkan. Per Hörberg dekorerade bara ett par kyrkor i Halland, men hans verk finns i många andra kyrkor inte bara i födelselandskapet Småland utan även i Värmland, Dalarna, Närke, Sörmland och framförallt i Östergötland där han bosatte sig mot slutet av sitt liv. Per Hörberg blev också medlem av Konstakademin i Stockholm. Han står i artikeln upptagen som nummer 100 och har den förmodligen ganska ovanliga titeln ”Jordbrukare av bondeståndet, kunglig hovmålare”. Krönskulpturen till altartavlan är tillverkad av skulptören Erik Nilsson i Harplinge som även tillverkat den så kallade Series Pastorum, alltså en tavla med en lista över de präster som verkat i kyrkan. Nära koret står en mekanisk orgel byggd 1986 av Mårtenssons Orgelfabrik i Lund. Kyrkans första huvudorgel var byggd 1802 av Lars Strömblad, som var född i Ödeshög i Östergötland och som blev organist därefter att bland annat verkat som militärmusiker. På 1780-talet flyttade han till Falköping dit han också flyttade sin orgelverkstad. Från år 1800 var han verksam här i Halland, och det är alltså under denna tid som den första orgeln byggdes. Strömblads orgel ersattes 1889 av ett instrument tillverkat av Salomon Molander. Och det är i grunden den orgel som finns här ännu idag även om den byggdes om 1936 av Bo Vedrup och restaurerades 1999 av Åkerman och Lunds Orgelbyggeri.